Jo, det var jag och min kompis Janne. Vi hade just sett en fotbollsmatch på TV. Brasilien mot Nordkorea tror jag det var. Eller om det var tvärtom. Ja, det spelade ingen roll. I alla fall, jag stod på ett ben, balanserade ett glas rödvin på lillfingret. Och så skulle jag just rita ett rakt streck på ett papper. Då kom det. Jordskalvet. Och det var ju inget litet skalv. Och strecket det blev snett och jag ramlade och fick ju rödvin över hela mig. Och vet ni vad jag hade på mig då? En urtvättad gammal t-shirt och ett par håliga jeans som redan hade vinfläckar sedan tidigare. Då var jag bara slänga alltihop. Rubbet. Rakt ner i sopkorgen bara. Det var ju inte så kul. Och min kompis Janne då? Han sa att jag skulle undersöka en sån här synål på jättenära håll va. Och så kom skarven och han stack sig ju något vanvettigt rakt i vänster öga. Det måste ha gjort så fruktansvärt ont. Han sa det kändes precis som när man stick sig i höger öga. Och vet ni vad vi hade gjort tidigare under kvällen då? Vi hade byggt den här Empire State Building av löv va. Och tror ni den stod kvar efter skarven? Icke. Där låg bara en hög av löv. Och jag och Janne vi tittade på varann och sa nästan i kör att det är inte sant. Så vi var tvungna att titta efter igen och där låg ju fortfarande bara den där högen av löv. Då tittade vi på varann och sa att vi tittar en sista gång. Så gjorde vi det och då stod ju tack och lov vår fina Empire State Building där. Sen hade vi ju även ställt ett par mjölkpaket längs bordskanten. Ett par halvfulla va? Ni vet sådär med 40% utanför bordet och 60% av paketet på bordet va? Så att det ändå kan stå kvar liksom. Tror ni de stod kvar efter jordskarvet? Nej. Alla paketen på golvet och fullt med mjölk. Det var ju bara att hämta trasan och börja torka upp. Jag ställde upp mjölkpaketen på bordet. Torka golvet. Och så sen när jag skulle gå och slänga mjölkpaketen då märkte jag att det hade blivit sådana här mjölkavtryck på bordet. Ni vet sådana här som det blir om man glömmer att torka undersidan av mjölkpaketet. Så det var ju bara att ställa ner mjölkpaketen på golvet igen och torka bordet. Och sen då när jag skulle gå och slänga mjölkpaketen då märkte jag att nu var jag ju avtryck på golvet istället. Så då, men den här gången då torkade jag faktiskt mjölkpaketen på undersidan. Och gick sen och slängde mjölkpaketen och torkade golvet. Och så sen hängde jag upp trasan och luktade lite på mina händer. Och så sen var det faktiskt dags för Janne att åka hem. Så vi kramade just och sa adjö och så sen gick jag och la mig.